Hej och välkomna till en ny mukbang. Idag sitter jag här med Liam och vi har lite egen tid idag. Ja, för min brorsa och pappa ska sova över en dag. Och jag äter vanliga nudlar och det är mina älsklingsnudlar. Det är biffsmak. Och jag äter dem här. Och de är starka nudlar. Räk, det är så här Tom Yang smak. Ja, starka räkor med chili och lime. Och sen har vi också broccoli och gurka. Ett max för mamma och två max för mig. Mina nudlar är lite större. Så jag vill ha. Precis, så där ja. Och nu, jag har inte blandat mina kryddor än. Så jag gör det nu. Jag brukar lägga kryddorna under på själva tallriken. Och med lite smör. Så, de som gillar nudlar, de måste äta de här nudlarna. De är supergoda. Ja. Det är gott med nudlar. Vi är en riktig nudelfamilj. Alltså vi har ju allt nudlar i skåpet. Okej. Idag vill jag börja videon nu med nudlarna. Kommer så kör vi. Ja, skål. Fina pinnar. Så att idag fick jag ha gaffel. Jag fick ha de här riktiga. Ja, du är superduktig med det. Jag har sån här istället för att ta sån här. Jag tar så. Men man måste ta så här. Det är superlättare. Nu kom posten. Det var tidningarna. Så var det brevet.
Mamma, jag vill ju bestämma hela lördag så jag kan väl gå och titta vad det blir. Gör det. Ibland när man äter starkt och tar en paus, då blir det alltid jättestarkt i munnen. Och de här är ganska roliga, de här små räkor som är alltså torkade i kvittorna. Eller är man på toa? Eller är det jag som är pappa? Tomten. Hoppsan sa. Så, nu är jag back på toa. Nu är vi tillbaka. Det är bara pappa som skulle gå och titta på tidningen. Mm-hmm. Var är det pappa? Som har jag lyckats göra som mig. Okej. Och du skulle kunna äta nula varje dag om du fick bestämma. Men det är så gott. Och det är så lyxigt att vi har en sån asiatisk butik precis vid oss. Det här är en av mina nya favoriter. Oriental Kitchen. Jag tar på mina. Eller på mina. Mamma. Mamma. Ja, mamma. Mm. De brukar ju finnas lite överallt. Jag tror att det är så mamma. Mm. Men de här har jag inte sett förut. Jag tror att de är ganska nya. Men de var jättegoda. Shrimp stir fried tam yang sauce. Oh. Det står någonting bakom min. Det är på ett helt annat språk, så det kan inte jag faktiskt. Är det på spanska? Nej, antingen thailändska eller kinesiska eller... Ja. Mm. Med smör. Mm. Jag brukar alltid ha smör på broccoli, så det smälter in. Smör på gurkan. Ja, det råkade komma smör på gurkan eftersom vi hade broccoli på samma tallrik. Mm. Alltså det är så starkt. Hur starkt är det här? Gurka är supergott. Jag har också nästan gurkkungen. Ja, ni kan ju äta upp en gurka på en hel dag. Vad ska vi göra sen då? Vi är ju som sagt, vi är själva idag. Vi har lite egen tid. Theo är hos pappa och Liam är med mig. Så att vi har tittat på film, äter lite godis. Sen så ska vi... Tryck på ringklockan om ni vill se på mer videos. Just mest. Nej. Jag ska säga det. Är du mätt nu?
rummet. Är du klar? Är du redo för lite bad? Jag hoppas ni har en toppen helg. Och... Mamma, vet inte för jag ramlade för jag var så mätt. Usch. Okej. Vad bra. Vad säger man? Vad maten? Den var god. Mitt på bordet stod en ko. Hej då! Hej då! Vi ses i nästa video.